1345 eller 1333. Ge exempel på en andra recension som har nullställen när ställena kan ha A. Så kom du ihåg att vi har f av x är lika med k multiplicerat med a, nej, x plus a i parentes multiplicerat med x plus b i parentes. Vi kan använda den här. Så har vi x är lika med negativ 1, det vill säga x är därmed 1 är lika med 0. Och den andra, x är lika med 3. Så har vi x, så 3 med 3 är lika med 0. Så har vi f av x är lika med k multiplicerat med x är därmed 1. Sen x, så 3 med 3. K, det spelar ingen roll vilket som. Den här som bestämmer redan. Du kan ha negativ och positiv, inte noll bara. K kan inte vara noll. Precis. Så vilket tal som helst, förutom K är lika med noll. Ska vi titta på B, har vi jag tar bort den. Har vi x är lika med 0. Det vill säga x bara. X är lika med 0. Fortfarande. Förlåt. X är lika med negativ 10. Det vill säga, jag blev förvirrad där. X är därmed 10 är lika med 0. Så har vi här nu då, f av x är lika med k multiplicerar med x är därmed 10 i parentes. Så har vi, vad vill de? Kanske de vill i utvecklad form, okej. Så har vi k multiplicerar med x upphöjt till 2 är därmed 10x. Det kan ni använda den. Så k, det spelar ingen roll vilket tal som helst, så länge k är inte lika med 0. Här, vi kan utveckla den. K är lika med, k multiplicerar med, är x upphöjt till 2, adderar med, subtraherar med 3x, adderar med x, subtraherar med 3. Så har vi k, multiplicerar med x upphöjt till 2, subtraherar med 2x, subtraherar med 3 i parentes. Så det finns oändligt många svar eller förslag som ni kan använda där, även här.